äntligen är det dags. Lite F1-content på min kanal. Som ni vet så livestreamar det. Men den här videon är väldigt speciell. För det är F1-22. Det släpps 1 juli. Men jag har fått chansen att spela F1 tidigare. Jag och Olle är inbjudna av VA. Så därför ska vi ta oss an Miami. Och köra en last to first challenge. Ungefär. Ni kommer förstå sen i alla fall. Vi ska ta oss nerifrån. Hela vägen upp i toppen. Så kör vi mot varandra såklart. Så vill ni se mer F1-content. Lämna en like i... lämna en like. Och skriv i kommentarerna om du vill se det. Nu får du ta och kika på det här. Kom ihåg att det är första gången vi kör F1. Första gången vi kör F1-22. Det är inte så jävla bra. Ja, här var otroliga bilarna. Vad känner ni? Vilken tilltalar oss mest? Ja, det är väl Williams, va? Eller hur? Den är fet. Ferrari tycker jag är snygg. Ferrari är snygg, men jag tycker Williams-bilen är snyggast. Alltså. Här inne finns de. Den här inne. Sen har vi Jarros och en ful kille. Williams, det blir Miami. Det blir Ankara. Ny bana, vi har aldrig provat. Och vi spelar också F1-22. Det är otroligt, så stort tack IE. Hallå. Får vi säga, som ger den här möjligheten. Miami, baby. Trevlig bana, fina färger, ja. Ny för i år, nytt på spelet. Vi har liksom aldrig kört den här tidigare, så det är dags nu. Ja, väldigt mycket raksträckor, men också fruktansvärda svängar. Ja, det är otroligt alltså. Otroligt. Så det är nya bilar och allting. Gridden då? Ja. Det är last to first. Typ. Då har vi alltså Carlos Sainz på P1, vi har Max Verstappen P2, George Russell P3, Lewis Hamilton P4 alltså, ja. Leclerc 6. En snygg kille. Kevin Magnussen. Bottas 8, ja det här. Det enda som räknats är att du är på P20. Ja, vi ska ta... Vad ska du göra nu? Vi ska kolla, jag ska försöka ta mig så högt jag kan. Ah, 17! Ha! Ja. Ah! Jag startar 17, är det lite fusk? Ja. Ankara, Johan Albon. Ja. Ja. Där är du off. Oj, oj, oj. Du får starta till höger också. Vilken lyx. Vilken oj, lyx. Oj. Vilken lyx. Åh. Ja, det är... Det är utanför banan, jag kompis. Tjö. Aj! Ja. Kör vi. Då har vi australienaren Ricardo framför oss och han ska du köra förbi och det är en enkel match. Oh. Eller? Det var en ganska dålig start alltså. Ja. Oj. Ja, du hamnar fint där emellan. Magnussen till vänster, Latifi. Oj. Vilken jävla start han gör. Ja, det är... Latifi startar 19. Fint du är. Okej, 13 nu då. Ner en gear. Ner två gears. En. Ja, du hamnar långt ute. Och långt ute igen. Vad är det så konstigt för? Oj. Ah! Det är okej. Okay. Jag blir arg. Min gubbe blir sur. Det känns så märkligt. Nej, okej. Från 17 till 13 då. Det säger du att vi har equal performance då också. Annars så... Annars hade vi inte haft mycket till chans. Nej. Men kör då! Men gasa. Alltså de är så sega. Helt otroliga. Och nu rycker vi. Nu rycker vi. Jag menar, Alonso bakom mig. Dålig utgång alltså. I resten, jag under då! Nej, jag kommer inte kapp. Du får hämta tid i svängarna. Oh. Ja. Nu då. Alltså Miami, det här är nytt alltså. Ny bana, sjukt svårt. Jag har ingen ERS kvar efter det här. Ah, Magnus, jag måste förbi han alltså. Jag startar ändå 17, jag bara tar ju 4 placeringar. Nyckel. Ja. Ja. Nej. Ah! Jag försökte. Det var ett litet gap där. Det var en lilla. Nu då. Oh, man kan inte styra det. Här kan du inte köra om, det går inte. Nu så. Ah, vilken bra utgång han har! Aj. 3/10 tjänar han. Och Alonso kommer ikapp mig. Hasse... Jag stänger. Ah. Oh. Vill du ha ihjäl han? Nyckelö! Åh, jaj! Hej då Alonso! Aj, nu hänger jag inte med DRS-en, brorsan.
Latifi är ändå otrolig. Ja, otrolig. Nu då. Alonso! Nej! Vilken euro! Näst sista varvet. Kom igen nu. Nu är det Latifi jag ska om alltså. Vi polar. Snyggt. Snyggt. Den här är jävligt tuff. Jag vill gasa mer. Men kan inte göra det. Kom igen nu. Jag är inte nöjd med att jag ligger just nu alltså. Last to first challenge, jag sitter fast. Han lämnar inte. Ja, det är fullspel. Fullspel. Jag tjänar ingenting på det. Aj, Alonso! Yes! Aj. Vad är det jag skådar? Jag stänger den, ska köra. Aj! Aj, varför kör han in i mig? Jag tappar en placering bara. Det är helt sjukt. Du ska inte finnas med i racet. Aj, det här är jävla misär. Lite tröga att svänga nu, va? Nej, det är jag som tar det dåligt. Det är en otrolig skillnad på det här spelet jämfört med förra. Man är ovan alltså. Nyck. Nyckel, ja. Vad fan hände där? Kom igen! Det känns som det är svårt att komma ikapp. Ja, tuff bana att köra om på också. Jag tappar jättemycket i partiet. Ja. Det var sista varvet. Oj, oj, oj. Från 17 till 14. Ja. Jag tog 3 placeringar ur det. Aj. Det var där i början. Mm. Ja, jag kunde ha säkert blivit 13. Ja. Men jag höll ju på mot Alonso där. Med ful kille. Och så tar vi och åker in i mål, baby! Ja, var den. Nu är det din tur. Ja, då är det min tur, va? Det är alltså ny ratt, nytt spel, ny bana. Jag vet inte vad som kommer att hända. Jag kommer antagligen floppa, men vet du vad? Så får det gå då. Okej, det är dags. Jag vill att det ska gå bra för dig, men samtidigt vill jag också vinna om det är en tävling. Flott. Nu ska vi se. Karta 17. Oj! Oj, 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 oj! Snälla. Aj, Ricardo kom ikapp. Du klarar det. 11, det är inte snyggt. Du är 11. Den är otrolig. Jag vet inte om det var godkänt, men det är godkänt i spelet. Helvete. Trian. Ja, den jobbar den här svängen. Det är bra. Att din bil fortfarande lever ett under. Ja, just nu leder du. 11. Vill komma förbi. Just the overtake. Den är out. Ja, det är out. Precis. Kom igen då. Okej. Går man själv framför och bottas. Nu måste man bara isa magen här. Wop. Upp. Nu då. Det hänger med bra. Kom igen.
Ja, nej, de drar lite. Ah, vi hänger inte med. Det är nog slipstreamen. Ah, Tsunoda bakom nu. Aj, aj, aj. God. Wow! Ah, där gör jag bort mig. Helvete! Olva. Ska du köra med trasig vinge? Det var lite. Det här kommer vara svårt nu. Gassa, gassa. Åh, de har kamp. Du kommer i kapp då. Jag vet liksom inte när jag ska svänga heller. Där ja. Oh, man hamnar så långt ut. Jag har ju dålig vinge. Japp, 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 japp. Åh, gul flagg. Åh! Det här är rätt vi kan börja om. Åh, oh, jo. Oj, oj, nu kommer han förbi. Högen, nu kommer han. Åh! Han ligger kvar där. Han är jättenära. Åh, du pressar ut han. Åh! Åh, det här går inte. Åh! Han måste ha snurrat den en sekund efter nu. Du är fortfarande 12, va? Helt skit. Dra sig i vinge. Oh, där bromsar vi för sent. Oh. 13. Och det är alltid där jag, det går liksom inte. Den är bra, den är bra. Den där är jävligt bra. Alltså fortsätter du så här, det är trasig vinge, men det är ju 13 just nu. Och det är en bättre än mig. Och han har 2,5 sekund Latifi upp till dig. Det känns som att du borde kunna hålla den här. Ja, får vi se. Jaså. Åh, det kan inte vara lätt med den här vingen alltså. Nej, det är det inte. Gapet ökar. Den, det var det här, tar jag fin. Så ja, snyggt. Det var fint, med dålig vinge också. 1,6 sekunder nu. Viktiga svängar. Sista varvet. Ja. Sista varvet. Hoppas. Kan du överleva? Han måste ha bromsat tidigare, det ska jag försöka komma ihåg. Åh, han var under en sekund där. Men nu är 1,2. Snyggt. Ah, bromsen för lite. Hamnar alltid långt ut. Oj. Åh, herregud. Aj. Det är ju, oj. Nu kommer han, det är 2/10. Sista varvet. Herregud. En tiondel. Nafsade han mig där bak? Ja, det var en tiondel. Nej, det här är så svårt. Du ser hur mycket jag svänger. Det går inte i tvåan. Men nu är det halv sekund. Det skulle genas. Sista rakan. De kommer inte om. Ja. Nu, ja, det är 3/10. Han borde... Ja, nu knappar han in som fan, Latifi. Hinner han? Man sitter på oss här! Fan också! Sista svängen! Jag var ju nästan så illa tvungen till att göra så, liksom. Fan hade ju... Det var ju liksom bara chansar. Fan också, vad tråkigt. Ja, men det var jävligt spännande till slutet. Sista kurvan. Fan också. 16:e placering. Jag gick för den. Ja, det... Men, en jävligt rolig bana. Ja, det var det. Och har man en bra vinge så kan det vara ännu roligare. Och sen, den här var väldigt tuff att köra om på. Ja. Det fanns inte många ställen alltså. Här ser ni de firar som Jaros. Och ska vi kolla, det är någon som är nytt i år också. Podium. Det här är Carlos Sainz. Han säger,
Han ser glad ut. Ja, och så är det George Russell där och... Inte vi. Men vi tackar för oss och den här videon. Säger igen tack så jättemycket EA för att vi har chans att spela här. Det är alltså en beta-version och det är därför ni ser att det står work in progress. Och det finns bara få banor och sånt. Men det var nya Miami och det kanske kommer en till sån här F1-video om tycker att det här är kul. Vi kommer att lägga upp sen i sommar. Men på det här, om ni tycker det är kul, då får ni lämna en like också såklart. På min Polens kanal, för där finns det en F1-video när vi körde för första gången. Ja. Då var vi ännu sämre var vi här, då kan jag fatta hur dåliga vi var. Så tack för att ni kollade, så syns vi i nästa video. Ni maskiner får så bra, så hörs vi sen. Hej då!